Jag brukar alltid ha second chance på mig. Alltså en skyddsväst? Ja, framförallt för att inte ska, jag inte ska få någon kniv i ryggen eller sig när man går i folkmassor. Men sen är det alltid bra om man kan ha en sån här med Sån här kan man ju alltid ha. Den här, det här är Glock 17. Skämtar du? Sitter du med en pistol? Ja, det här är en Glock 17. Nu visar du alltså upp en pistol? Det, det här är ju bara en låtsas. Den går inte att ha fyra. Det här har man bara när man tränar. Ah, Fy fan, jag blev rädd. Ja, ja, ja. Det här, det här är bara lossas låtsas. Får du ha med dig? Du får ha på dig en sån? Ja, det beror ju på. Jag måste ju med licenser och allting och följa de regler som gäller. Men du får gå runt här. Du kan sitta i den här. Med. Men ja, det men ju... det här är ju en låtsas. Ja, jag vet, men det hade varit lagligt för dig. Ja, jag hade fått ta mina vapen, för jag har licenser på dem. Kan du försöka inte rikta den där mot producenten? Nej, Nej men det går ju inte att panga med. Nej, men jag blir ändå orolig. <laughs> ja. <laughs> Nej, jag trodde att du drog upp ett riktigt vapen. Ja, jag vet. Och det blev olustigt. Ja, men det var poängen. Ja, vi känner varandra till 99% men det finns ja, 1% i mig som ja, tänker, nu riktar han emot dig och så bara ja, skjuter den loss. Ja, men nu vet jag säkerheten framförallt. Är det okej Majsan? Producent Majsan såg ju livrädd ut innan hon också förstod att det där var en replika. <laughs> <laughs>